sig på främre krysset. Niklas Henrik Lundberg som alltså debuterar mellan Södertälje stolparna ikväll tillhör ju Karlskronas SHL-organisation. Bra fart på Måns Lindbäck som inte får jättemycket istid, men här är han nyttig. Lindbäck, och titta där! Tom Flodqvist i numerärt underläge tar Södertälje ledningen. Tabellåttorna som var så illa ute. Det första som händer i tredje perioden är att de släpper in ett mål. Och kort därpå kommer ju också en timeout från tränare Ulf Lundberg. Och inte ser det speciellt lovande ut när de drar på sig en utvisning. Och vad händer då? Jo, Tom Flodqvist följer med Tom Flodqvist på en upptäcktsfärd som i slutändan mynnade ut i detta. Den studsar ju Södertäljes väg där, vilket även gjorde när Viktor Andersson skickade in.